Muss den Schnaps mitnehmen. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Upprepat för den sista här, för det första. Vi har bra riktning, säger jag. Vi kör lite sakta och försiktigt här på tre. En, två, tre! Ettan får flytta ner en ytterligare. Jag vet att du är